Skapa ditt drömboende i en avstressande miljö i vackra Sundbystrand. Ett villaområde efter Mälarens strand med flera badplatser och egen båtplats. Sundbystrand har cirka 1,5 kilometer strandpromenad med bryggor längs gångvägen. Här finns varierande tomter där du själv bestämmer vilken hustyp och husleverantör du vill ha. Sundbystrand har idag drygt 100 uppförda villor och nya hus byggs hela tiden. Det är nära till skola, förskola och butiker, men ändå med naturen in på knutarna. Många av de nyinflyttade är storstadsbor som valt en lugnare miljö för sina barn och för sig själva. För både barn och vuxna finns många möjligheter till fritidsaktiviteter. Det finns golfbanor, ridanläggningar, ishall och till och med en framgångsrik bågskytteförening. I anslutning till Sundbystrandområdet ligger Toresunds nya idrottsplats med konstgräsplan. Prisvärda tomter ger en fördelaktig totalkostnad när du bygger ditt drömhus i Sundbystrand. Vi säljer idag tomter i etapperna 7 och 8 och planerar för etapp 9. I Stallarholmen har du det mesta för det dagliga livet. Strängnäs och Mariefred når du enkelt med buss och bil. Därifrån går tåg till Södertälje och Stockholm, så Sundbystrand lämpar sig väl även för pendling. Du når centrala Stockholm på under timmen med buss och tåg.